Jag har spelat trummor i 35 år. 35 år. Det är en jättelång tid. Men fortfarande så har jag passion när jag hör en stor baskagge smälla till så att hela scenen exploderar. Det är då jag lever. Percussion var inte min grej från början. Det var någonting som andra gjorde. Jag var ju trummis, den hårda trummisen. Men efter så många år här har jag lärt mig att älska percussion och dess betydelse i musiken. Och, ah, hallå, vi har hur mycket som helst. Och jag älskar det.